Vad säger panelen där för någonting? Jag börjar med att lägga in en ananas. Ni kan komma. Okej, ska Nicole prova sticka in handen? Inget fusk. Okej. Så inte titta i hålet. Försök känna. Jag kan se avokado. Nej. Vänta, jag måste också känna. Är det kanske chokladboll? Är det kanske okay, får jag också? Ja, det är Stefans tur. Nu är pappa Stefan som ska in med handen. What's in the box? Jag vet. Vad? Jag vet. Det är den här, vad heter det, dockan. Det är din docka. Jo, den som luktar. Va? Här är huvudet. Har hon en docka som luktar? Jo, här är huvudet. Nej, det är ingen jävla docka. Det är så... Vad är det här? Det är något levande kanske? Nej, på riktigt. Håll lite på. Alltså, vadå levande? Så hade det rört sig. Men det kan ju vara en död levande. Det är faktiskt. Vad kan det vara för något? Kom igen. Gissa. Nej, nu. 10, 9, 8, 7. Kom igen. Ja. Okej, vänta. Jag tror jag vet vad det är. Vad är det för något? Jag tror jag vet vad det är. En. Ananas. Woo! Är det? Ja! Åh oh, jävlar, vad en fan ananas! Är det den? Ananas! När köpte du den? Eftersom att Stefan är jägare så ska jag lägga in fryst kött. Som man ska få prova och känna på. What's in the box? Och välkomna familjen till What's in the box. Vi börjar med Stefan. Ja. Hur känns det? Jävlar, det är varmt. Varmt? Är det fel på din känsel eller? Var det inte varmt? Nej, förlåt, kallt. Oh my god, jag tror vi måste till läkaren med dig. Det är kallt. As soon as possible. Ah! Det är kallt. Hur känns det? Ja, men, det är ju fan en isbit. Vad du, det finns ingen is ute. Det är ingen isbit, det är något annat. Ew. Ja, Jörgos, prova igen. Stoppa in handen. Okej, okay, men jag tror jag vet vad det är. Nej, du får inte titta. Ingen tjuv. Nej, man får faktiskt inte kör. Nu får du sätta handen. Inte titta, bara handen. Bara handen. Jag ser hur det känns. Vad är det? Det är cyklingklubba. Wow, det var nära. Nicole. Det var nära. Cyklingklubba. Ska jag göra sig igen? Jag vet vad det är. Okej, säg vad det är. Jag vet vad det är. Säg vad det är. Har du känt inte, så det är fan du som har placerat ut den. Det är fan, jag har ju vackat det här själv. Det här är viltkött. Ja! Jag vet inte vad det är för snyggt detalj, men det är vilt. Det måste jag säga. Wow! Vad är det där för någonting? Jag vet inte. Jag tog det jag hittade. Det är nästan kycklingklubbor, det är det inte alls. Men vi kör på nästa. Ska Nicole placera ut något? Okej, nu vill jag placera ut. Ja. Jag ska stoppa in fäderna i boxen. What's in the box? Jörgos börjar. Jörgos, ska du hoppa in eller? Oj! Han är bred. Va? Stefans tur. Och Stefan är inne med hela handen och känner och klämmer. Vad fan är det här? Sluta! Varför blev han rädd för? Jag vet inte.
Va? Vad blev du rädd för? Vad var det, Jorgos? Nej, sluta. Jag stoppar inte in handen. Stick. Jag gör inte. Det rör på sig. Det är någonting som rör på sig här inne. Stick härifrån alltså. Vad fan är det här? Nej, vänta. Säg inte att det är något blött eller något så här äckligt. Nej. Jag lovar, det är inget äckligt. Stoppa ner handen. Och inga fusk. Du har inte dragit hit en orm? Nej. Det är ingen granne som har någon, jag har frågat. Säg inte att något mysigt är där. Mysigt? Och gosigt. Åh, gosigt också. Nicole, jag känner igen det där ansiktet. Nej. Stopp nu. Vad? Stopp vad? Varför? Varför blev han rädd för? Innan, varför blev han rädd för? Jag vet inte. Säg nu att det är... Det här blev lite fel. Nu måste du säga vad det är för något. Den rör på sig! Vad är det där för någonting? Pappa, det var bara fadrar. Men sluta, får jag titta eller? Ja, det var inte så farligt. Varför blev han rädd för? Det var han. Jonas, varför blev du rädd för? Titta, det är bara fjädrar. Jättefina fjädrar. Ja, men shit, jag tror jag tog på dem här. De såg ju lite levande ut. Köttbullar. Varför luktar de här så äckligt? För jag fattar inte, det luktar prutt. Ja, nu kan du komma. Du får inte titta. Okej, ingen fusk. What's in the box? Nu kommer det här säkert vara värre. Du får inte titta. Du får inte titta, Nicole. Det här känns nasty på något sätt. Alltså, är det två eller tre håriga bollar? Är det tre? Va? Alltså det känns som så här håriga bollar. Ja. Vad är det för något? Oh my god, vad är det här för show vi gör alltså? Vad pratar du om? Stopp. Det luktar unket. Är det här något gammalt? Det är Libos tur. Stoppa in handen. Ett, två, tre. Vad kan det vara för något? Vad tror du att det är, Nicole? För jag vet inte. Köttbullar. Vadå, är det gamla köttbullar? Ja, alltså de... Varför luktar de prutt för? Här kommer mamma Tola igen och det här är finalen. Och vi ska avsluta med lite sprutgrädde. Spännande. Kom ut! Jag måste börja lite skopa. Han såg ju. Nej! Jorgos. Okej, ställ dig upp. Nu ska vi göra. Okay. Man inte tjusig. Nicole, vi kör igen. Vänta. Is. Igen. Is. Is. Okej, sista delen av What's in the box? Okej, Stefan stoppa in handen och Jorgo stoppa in handen så långt in det går. 1, 2, 3. Åh, fy fan. Jorgos hade rätt, det är grädde. Nej. Vänta. Okej, den som vinner får allt det här.
och det är, tycker jag, Nicole! Yeah! En stor applåd för Nicole! Grattis! Oj. Hey. En morotskaka från och mormor. Från mormor. Mormors morotskaka. Mormors morotskaka. Estrella sour cream och Cheetos. Nej, vad heter de? Jo, Cheetos. Finns det Cheetos också? Ja. Mm. Och idag är det Melodifestivalen. Och jag är laktosintolerant. Det var allt för denna gång med What's in the Box. Om ni gillar den här videon, kommentera, prenumerera, gilla, tryck på någon knapp där ute. Vill ni att vi gör om det här igen med äckligare saker, så skriv till oss. Jag är fortfarande laktosintolerant. Hej då! Hej då! Bye bye!